Det har varit stor turbulens i svensk politik under lång tid där Sverigedemokraterna tagit stort utrymme. Och partiet fortsätter att gå bra. I årets första väljarbarometer från Novus får SD 16,5 högsta siffran hittills. Ja, förutom att det är glädjande så tror jag att det beror på helt enkelt att eh, Sverigedemokraternas politik börjar uppmärksammas på, på ett helt annat sätt än tidigare. Mätningens förlorare är Socialdemokraterna som backar med 2 procentenheter. Samtidigt ökar feministers initiativ med 1,1. mätningens enda statistiskt säkerställda förändring. Folkpartiet har fortsatta problem och hamnar på 4,1. low. Ser man till de traditionella blocken har avståndet minskat något. 3 procentenheter skiljer blocken åt. Andelen osäkra väljare i mätningen var 8,1